Ja, här står jag någonstans i Sverige och det är lika soligt som det brukar vara. Men det är en inre sol kan jag säga. Kan ni gissa vart vi är någonstans? Vart är vi någonstans just nu? Ni har ett Bauhaus här. Ni har Candice här. 3, 2, 1. Norrköping! Norrköping som är så jävla härligt. Här ska vi repa idag. Jag heter Erik Grönvall, jag är artist. Där har vi Simon Wikström, han är turnéledare. Han står och ser till att alla förvirrade musiker hittar hit. Och bokar alltid, försöker hitta vår buss som kommer lite senare. Idag startar ju liksom turnén, vi ska repa här i Norrköping. Och idag kommer vår stora fina buss som vi ska bo på i några dagar, i typ, men lite mer än en vecka. Så vi ska hoppa på den lite senare, men här repar vi alltså. För vi behöver ju se till att det faktiskt låter ganska bra när vi kommer ut på, åker och glider och kommer ut på alla festivaler ute i Sverige. Då ska det låta bra, det ska svänga, det ska vara rock'n'roll, det ska vara ett jävla tryck helt enkelt. Så här går vi in då och så ser ni här att, är det här man får i en rock'n'roll-bransch? Ja, precis. Exakt så här det ser ut. Ingen röd... Jo, det var fan en röd matta där. Titta. De tog fram den åt mig idag. Ni vet de här... Alla Hollywood-hjältar, de får en sån här lång röd matta liksom. Och alla som är bra på något. Den här får jag. Den här röda mattan får jag. Där, ja. Och så en fotograf som står och filmar. Men det är den bästa fotografen. Han heter Jakob och han är bakom kameran idag. Han kom med till Norrköping. Här har vi Gustav som ser till att vi låter bra ut. Ljudtekniker. Här har vi Bäver. Bävern. Varning för bäver står det där. Beaver Studios. Dennis som slår sönder varenda jävla trumskinn. Och där har vi den här Texas-svensken. Filip Näslund som spelar lead-gitarr, va? Vi får igenom en applåd, jävlar. Det är Hårdrocks-Filip som Adrian säger. KJ som gör KJ gör fan allt. Men framförallt så ser han till att gitarrerna levereras, att det skapas content, att backlinen är på plats, att allt funkar helt enkelt. KJ, allt i allo som vi säger. What's the word? Allt i allo. Jack of all trades. There you go. Yes. Ja, men som sångare så kan man ju hamna i en massa olika liksom bekymmersfulla utmaningar. Till exempel just nu så står jag och putsar mitt in-ear-fodral här. Så att det ser så bra ut som möjligt för mig när jag ska ta mitt in-ear. Det är faktiskt nytt in-ear. Det här låter kanon. Till exempel, vad fan är min mikrofon? Ja, där borta. Okej. Ja, då går jag väl hit och kollar då. Ja. Är den påslagen? Nej. Ja, ni ser. Vilka jävla problem. Och sen så här, nej men vad gör jag nu då? Det är lite rigg nu. Och alla har inte kommit än, men alla är på väg. Här kommer de! Det här gänget som har druckit bärs hela morgonen. Hej! Hur mår du? Bra. Fint. Hade ni restaurangvagn? Ja, för fan vad trevligt. En smället. Ja, ett pris. Tjena! Bra. Hur mår du? Ja, men nu är hela familjen samlad. Så nu ska vi ut på lite svensk husvagnssemester i en nightliner. Så vi kommer få se sen när den kommer. Här inne sitter Dennis som spelar idag. Han slår så jävla hårt så han fick ett eget rum. Här får Dennis sitta och slå sönder trumskinnen, och det flyger ju trumpinnar kan man ju säga. Kan du inte visa ett schysst komp som du... Jo, men jag kan visa ett komp som jag har lärt mig en gång i tiden. Fan vad jobbigt behöva visa folk att det enda jag kan är att sjunga. Svängigt som fan, eller hur? Det där, om ni behöver en trummis någon gång, ring mig. Ja, men här har du ju Sofian då, som står och pratar, och han har ju druckit några bärs på tåget och han spelar bas. Fantastisk basist. Vi ska ut på semester, det ska bli kul. Micke på keys, piano, orgel, allting. Säg något jävligt smart. Jag är halvsyrian. Ja, där. Har ni den? Halvsyrian. Här har vi Ludde. Han spelar gitarr och sjunger fantastiskt. Och jävligt duktig låtskrivare. En fin människa överlag. Jag tror faktiskt det är min far. Nej, jag skojar. Där är Magda. Det är världens bästa man. Jag har aldrig haft ett bättre monitorljud, kan jag säga. Magda gör alltså monitor. Hörde ni det? Exakt. Så är det med det. Så här ser det ut. Här har vi liksom då lite teknik och sådär som jag absolut inte ska röra. Jag tror att jag bara ska stå här.
visa nu hur det Ja, men ska jag visa hur det funkar? Ja, nej men alltså allting jag bryr mig om då, det är att allting är maxat. Så att det är ju bara så maxa på det där. Det där är min lyssning. Och sen så kan man ju då liksom, oftast vill jag ju muta allting som inte är sång. För sång är ju faktiskt det viktigaste instrumentet som finns. Sångare kan vara de viktigaste personerna som finns. Så att jag mutar allt, maxar allt först, sen mutar jag allt förutom sången. Och sen kanske att jag vill ha lite reverb då. Så det är ungefär min lyssning. Ifall du tittar på det här och tänker att det är seriöst. Ja. Kan du förklara något mer? Ja, men jag kan... Jag behöver komma in i sommarstämningen här nu. Så jag har jävligt mycket att göra som du ser. Så du får gå och göra något annat så länge. I hit the bottom but got up all night. You had a ball and I broke the chain. Makes all the difference that we both the same. Filip, kan inte du berätta lite hur det går? En liten recap av, så plockar jag lite mat. Vi låter urbra. Vi låter bättre än Finland. Vi låter bättre än Finland. Nej, men vi låter väl jättebra tycker jag. Det är ju lite Mörby Centrum 2.0 här. If you know, you know. Här har vi i alla fall en toalett. Här har vi en toalett, så vi slipper bajsa i skokartonger och kissa i flaskor. Exakt, åka hem med skitiga byxor på tunnelbanan. Jag var på ett smokingbröllop i helgen med folk som brukade sitta med bygghörselkåpor nere i Mörby och dricka krokodilöl. Vad hände med den? Det var alltså där jag och Filip repade med vårt första metalband. Fanns ingen toalett. Ingen toalett. Inget bra ljud. Inget bra ljud. Inga bra musiker. Jo, det fanns det. Det var superduktigt. Vad är det du sitter och slänger ur dig? Nej, men det var lite hårdare tider. Inga bra vokalister. Nej, men det var hårdare tider. Ja, det var men hårdare tider. jag tänkte så här. Vi var ju 4 pers, betalade 3 papp i månaden. Det är 750 per skalle. Det är fan sant. Vi hade inte råd att betala. Nej. Vi blev utkastade till slut. Det stämmer bra det. Kul att du ändå... Ja. Men vi betalar 3 papp. Den här jävla historien har jag hört 1000 gånger förut. Nu går jag vidare. Vad fan min lins? Är det här ni sitter? Jag tänkte, Sofia, de där funderingarna du hade, jag tänkte om vi skulle ta dem nu, så här, egentligen framför kameran, som du hade framför till Erik. Vad är det nu då? Det var någonting med att vi tyckte att han sjöng ganska dåligt, var det det var? Ja, bland annat. Han ser fan inte, hur fan ser han ut ens? Men okej, vi kan vänta med det, ni äter ju för fan, så att, ja, vi tar det sen. Jaha, ja, men då har vi repat klart. Det kommer bli kanon det här. Vi har repat in 3 nya låtar. Nej, en ny låt. Eller vi har kört 3 nya låtar. En ny låt låter bra. Så vi ska trycka in den i setlistan här nu. Under sommaren tänkte vi. Twisted Lullaby. Men här, kolla här. Här är vårt nya hem. Här ska vi bo. Och må bra. Och må skit. Och ha kul. Nu ska vi ut på turné. Nu ska jag visa er hur turnébussen ser ut. Kommer man in här till vår lilla entré. Här, kolla vilket fint golv vi har. Wow! Här har vi en liten toalett. Vi börjar med toaletten. Med en egen TV. Här får man inte bajsa. Bajsar man här inne, då får man gå till nästa ställe. Så får du se den här bussen på en bensinstation, då kan du ju skippa att ta den toaletten. För då har vi lastat av, så att säga. Kolla här, en liten kyl. Titta, öl. Kall, god, härlig. Här har vi ölkylen. Och den här fylls ju på mer och mer då ju mer vi spelar. För man tar med sig grejer från logen. Tack snälla, kära arrangörer. Här har vi lite kaffe. Här kan man stå och hacka inte fan vet jag, en korvjävel. En ölkorv till ölen. Eller så kan man göra lite drinkar om man vill. Eller annat nyttigt.
Kolla här en TV. Här kan man sitta och spela. Vad har vi för spel här då? FIFA 19. Ja, det var ju lite gammalt kanske. FIFA 13. Jävlar, det är ju fan riktigt gammalt. Van Damme här också. Titta, här kan vi sitta och titta på TV och ha trevligt. Här kommer vi ha många icke-politiskt korrekta samtalsämnen. Kolla, baconchips. Vem har beställt baconchips? Ja. Det är lite så här plus i kanten när man kommer på en sån här turnébuss. Här har vi kaffekopparna. Jävlar så. Här hänger man ju upp de svettiga kläderna från gigget innan. Så här får ju de torka över natten. Och här har vi då crew-avdelningen. För vi har lite olika tider, band och crew. Titta vad mysigt de har det. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bäddar bara här. Ett PlayStation. Ja, men vet ni, det är så jävla mysigt att sova på en turnébuss. Det kanske tar några nätter innan man blir van vid det om man aldrig har gjort det. Men fan vad man vaggas gött tillsammans alltså. Okej, vi går vidare. För här ska jag sova. Här borta någonstans. Titta, här har vi 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 bäddar till. Så kan man ligga här. Kolla ifall man sover här till exempel. Jag gillar att sova överst. Kan man ligga här och titta på människor och prata om dem för sig själv. Och så ser inte ni att jag pratar om er. Det är ganska roligt. Tycker ni också det? Ja, vad härligt. Och sen har vi ju en liten frontlounge här. Kolla in den här lilla frontloungen. Det här är nog... Ja, men det här var faktiskt nice. Det har inte jag sett innan. Här kan man ju spela PlayStation då. Titta på något kul. Kill Bill 2 till exempel. Eller Kill Bill 1. Det här är en jävligt bra film faktiskt. Kolla in den här. Vilken klassiker. Det här är ju kanon. 10 spänn. Fan sjukt. Ja, så här kommer vi bo nu då. Nu när vi drar iväg på semester. Det är ju förvisso lite av en turné. När jag säger turné så är jag van att det är så här 4-5 veckor. Och nu är det 10 dagar typ. Så att det känns nästan som att jag inte kan säga att det är en turné. Men jag kommer säga att det är en turné ändå. Skitsamma. Här ska vi bo. Här ska vi ha kul. Den kommer inte dofta så här gott efter den här vändan kan jag säga. Turnébussen är här! Nu åker vi. Nu drar vi. Nu drar vi till. Vad fan ska vi någonstans? Oskarshamn ska vi till. Oskarshamn ska vi till. Titta. Och här kan man ju då vakna på morgonen. Och ibland när man vaknar på turnébussen och man känner att jävla slit. För det mesta när det är en ledig dag dagen efter. Då kanske man har gått in lite hårdare in i natten så att säga. Vaknar man, kliver man upp och så tänker man fan. Och så det första man ser är sig själv. Och då så blir det. Jävlar. Fy fan. Det är lite som när man ska ta en bild med kameran och så råkar kameran vara felvänd. Så man ser sig själv först och tänker man, fan är det så där jag ser ut? Ja, det är hårt. Ja, nej, men så ni är välkomna. Alltså välkomna på bussen. Den som kommenterar först får åka. Nej, det får man inte alls det. Här får bara de som är inbjudna åka med. Den här kommer vi inte behöva använda. Nu drar vi! Ta bussen Nu drar vi på semester! Ja, husvagnssemester! Svensk husmanssemester! Med grill! Ja, med grill! Solgrill och bad! Hej då!